Oj, sa jag ju. Klara, okay. Ska jag gå? I only accept the deal at dawn. Klara? Steve. Klara? Färdiga? På era plats! Nej, men! CP! Kicki stod bredvid. Varför det går? Tackla den där lille fan! De har skjutit oss på. Jag körde nästan över. Jag ska blocka dig, Stepe. Nej! Nej, du fastnar ju alla. Men Stepe! Jag sitter fast, jag kommer ingenstans. Ja, ni tar den vägen, ja. Okej. Okay. Långa vägen är det väl? Det var ju den vägen som han kom. Vad gör du, Kicki? Jag fastnar. Jag sitter på mattan. Men, nej. Min 105-motorn i tank ska hjälpa mig. Kom igen. Round! Loke, vad har du för någonting i din bensin? Diesel? Ja. Fast charge. Jag kör på Red Bull, ge dig vingar! Jäklar, jag måste innanfatt massa. Herregud, vad massa. Jäklar. Det är klart, han sa till när han skulle dra. Han måste styra mig i sådana lägen. Jag gjorde ju det! Tack. Jag trodde du försökte tackla ut mig först. Nej, jag flög lite bara där. Oops. Emil, typ 64 är så snabb. Jag tänkte att den har 5-oktan. Jag tänkte precis säga det. Jag har ju massa också, så det är lugnt. Nej. Fan, kan du sticka iväg då? Men att det är någon som kör med droger. Emil har dopat sig i sin stridsvagn. Vad tunga droger. Kostar 50 guld per strid vi kör. Devilfish måste ha drogat sin. Nej, också. Nej. Ja, men det där fan går så sakta. Ja. Vi har ju ändå topphastighet på 58. Asså, det är inte illa ändå. Jag tar dig i uppförsbacken, Masse. Hej, vem skjuter? Ja, någon skjuter. Jag vågar fan inte hoppa här, alltså. Du gjorde det ändå. Vi ska ett varv till snart. Nej, mina tracks! Reparation gjord. Jag har ett repair kit till ifall någonting annat händer. Nej, du har det. Ja. Oh, shit, vad stannar. Nej! Fuck you, Masse. Hej. Nej! Hammar! Där tappar jag fart. Nu kommer Morgans kanonrör bakom mig ganska. Fan vad jag tappar fart när jag hoppar. Test och släpp gasen. Man ska testa racerväxeln. Ja, jag har ju era spår här, så ifall jag håller mig lite närmare curbsen än vad ni gör, så har jag tjänat en tiondel. Jag kör ju en omväg från början. Ja, jag med. Ja. Du borde ha skjutit ett några skott. Det har du redan gjort. Inte på någon. Åh, nära jag har inte väl det.
Inte skjuta alls. Ej, stenjävel! Det var väl på väg i kapp. Fan, Emil! Vet ni bråkar med varandra där uppe? Vi gör ju det. Jag får köra på vagnen. Ja, men jag ligger så långt före nu, så om de bråkar med varandra så får jag större avstånd. Hej! Hur fan kan jag träffa när jag inte ens siktar och kör i full fart? Ja, en bra besättning alltså. Pappa, Steve! Fan, fick jag ju bromsa ner till noll. Fan, dit. Oh! Yes! Nej! Så! Buffatefot! Fan, det var ett guldrepack hit, vad som du vet. Okej, det kan jag köra. Nej, jag vann! Jag slipstreamar lite här nu. Vad fan? Ja. Yes! Fan. Alltså bandar i din... I'm alive! Ni andra får inte komma in. Ni får landa på hammaren. Landa på hammaren. Nej! Det var jag som dog.